Det ska bli sittan, så håll i er. Ett tips här nu kan vara att ta era rosa mappar. Skjut in den i mellan stolens karm och sätet så att ni liksom hakar fast er sittdyna. För den kommer ni behöva, ja, den kommer ni vilja återvända till sen. Så se till att den sitter stadigt. Allihop sitter bra. Och så får ni ha benen ungefär lite längre fram så inte ni sitter så. För då kommer ni att dyka fram. Om ni följer mig så blir det bra. Vi klappar dubbelt. Dubbelt. Två. Och så knackar vi. Två. Ner. Ner. Fram. Upp. Fram. Upp. Häl. Häl. Och upp. Nu ni förstod att ni skulle sätta fast där. Okej. Igen. En gång till. Dubbel. Dubbel. Här. Här. Knack. Knack och ner och ner, fram, upp, häl, häl och upp. Ja, så går jag lite fortare sen när det spelar då. Så. Men när vi ungefär står samtidigt allihop så blir det jättebra. Ja, ja då kör vi. Jag blev andfådd här, tror jag. Madeleine Eklund, du är undersköterska i Hagfors. Och du är sittdansinstruktör. Prova det ordet lite grann. Sittdansinstruktör. Ja. Känn på det.
Hur blir man det? Ja, vi sökte upp en kvinna nere i södra Sverige som hade en dagsutbildning med oss. Och de har även gjort sin musik och så här. Och så sålde skivor och allt här. Och hon inspirerade oss med steg och sånt här. Och sen har vi kört igång det här på olika äldreboende i Hagfors då. Är det framförallt äldre som det passar för? Eller vem är en potentiell sittdansare? Det är 0-100. Det passar 0-100, det är vi alltså. Mm. Det är vi. Så det passar all. Hade vi någon mick här som man kunde få låna? Tro. Tack så mycket. Pia. Du, vad betyder det för en kommun att kunna erbjuda sittdans till sina medborgare? Ja, sittdans det är ett exempel på mod och vilja att göra någonting nytt. I min egenskap av kulturutvecklare så är ju mitt uppdrag det att vara den bästa samarbetspartnern när man vill jobba med kultur i vår kommun. Så det jag försöker göra det är att kratta manegen och skapa en miljö och en kultur där man känner att om man har en idé så ska man veta vart man tar den och då tar man den till mig. Mm. Så det var Madeleine som hittade sittdans. Och så sa hon, det här måste vi göra någonting av. Och så gjorde vi det. Så för mig är det ett exempel på att idéer ska kunna spira. Och så ska man hjälpas åt. Så att Madeleine företräder äldreomsorgen. Och jag är tjänsteman på en kommun. Och sen så har vi den eminenta sittdansorkestern. Det är Tord ska Sölveson. Ha en jätteapplåd. Tord Sölveson. Och Stefan Möllberg jobbar på musikskolan, kommunala musikskolan i vanliga fall. Men det är liksom ett sätt att om vi går ihop så kan vi göra nya saker. Det här klippet som vi såg i inledningen på som kommer från landet runt. Ja. Det är en månad gammalt nu. Kommer den här verksamheten att bli permanent? Efter det där inslaget så blev jag nerringd och det är faktiskt sant. Det har ringt folk från hela Sverige och frågat om vi utbildar sittdansinstruktörer. Så det har vi sagt att det får vi göra med. Ja, har vi tänkt. Ja. Nej, det verkar finnas en marknad för det helt alltså enkelt. Det blev ett väldigt gensvar. Sittdansen är ju inte bara dragspel och pensionärer. Den är ju till för om man tycker om att umgås, man tycker om musik och man tycker om att dansa. Fast man måste sitta ner. Så det här kan vi ju utveckla och vi har idéer om Madeleine. De hoppas vi får höra mer av, men jag vill att vi ger en stor och varm applåd till Madeleine och Pia och musikerna. Tack.